Ja, igår körde jag från Ystad till Hafjäll, non-stop-körning 80 mil och det är idag egentligen min Norgeresa börjar detta året. Jag har sovit gott här i en stuga och ni ser viken här bakom har varit fantastiskt både i morse när jag vaknade med 05-tiden och nu. Men nu har jag borstat tänderna och käkat och sådär så nu börjar egentligen den riktiga resan. Vi får se var vi hamnar. Ett stopp här en bit efter Otta vid en hängbro och en älv som är alldeles grön och fantastiskt vacker. Naturen är så underbar så man skulle egentligen kunna stanna överallt faktiskt. Men här har jag gjort ett stopp och jag har tagit lite bilder och nu ska jag dra vidare mot Stryn eller Galdhöpiggen. Vi får se var vi hamnar men meningen med den här resan är att ta det lugnt för en gångs skull och bara njuta. Sen om det blir många mil eller inte, det får kvitta men njuta helt enkelt av en fantastisk natur. Ja, nu är jag på väg upp här mot Sognefjället. Det känns väl lite sådär, jag vet inte, det är en väldigt liten väg och jag vet inte riktigt vad som väntar. Ja, nu är man högt upp, ser man kan se husbilar där uppe på rad som är på väg ännu längre upp. Jag får se om jag tar den sträckan i och med att det verkar vara rätt mycket dimma men jag har inte sett hur det är åt något håll egentligen men vi ser väl det snart här misstänker jag. Ja, det är helt sjukt. Man har förflyttats upp på Sognefjället här topp och det tog säkert 20-25 minuter i zigzag upp för hit och bakom är faktiskt en skidbacke. Jag skulle åkt om inte jag varit ensam. Man kan ju faktiskt bryta foten eller någonting men helt enormt. Nu ska jag ta mig ner också. Det blir en utmaning. Underbart vackra vyer i alla fall. Ja, jag stannade till där för en stund sedan. Det var massa får på vägen men en fantastisk utsikt. Nästan obeskrivbar skulle jag vilja säga men nu gäller det att bromsa och ta sig ner på ett säkert sätt. Ja, jag har tagit mig ner från fjället nu och är på väg mot Stryn via Lom. Det är hela 12 grader varmare här nere än det var längst upp på toppen. Ja, det börjar bege sig uppåt igen. Jag stannar till vid en fors här och jag märker att snart är vi på väg upp för Strymfjällen och Karlfjäll och en tunnel som jag kommer ihåg sedan innan. Och sen är det vidare mot Stryn eller kanske Lovattnet, vi får se. Men en fantastisk miljö och solen är med fast det är lite mat. Ja, nu ser man bara en bergväg här så nu vet jag vad som väntar förmodar jag. Och det är en tunnel. Hur lång den är det vågar jag inte ens gissa på. Men det känns som att det är ganska långt i och med att vi är rätt högt upp mot ett stort berg. Men vi får se. Ja, i Norge har man namn på alla tunnlar men jag ser mest längden. Och 4,2 kilometer känns bra. Det har blivit lite smalare till här och det går ner för nu så att det är lite så här man känner nu. Rejält ner för faktiskt men det är bara andas lugnt hänga med. Ja, nu har vi kommit ut 3 tunnlar, en på 4,2, en på 3,7 och en på 2,5 och nu har regnet kommit också. Märkligt att det inte finns några mittensträck i tunnlarna som är rätt mörka och lite svårt att se avstånd men väl ute så är det en fantastiskt fin utsikt fast det har kommit regn som sagt var men det är serpentinväg ner här nu får vi se var vi hamnar senare men vi är på väg mot Stryn och vi knallar på.
Det regnar rejält på väg ner från Strynefjället, men nu har jag klarat upp lite grann igen och jag har stannat vid den första fjorden. Jag har stött på under resan, tror jag. Vattnet är sådär fruktansvärt fint grönt och sådär, och jag passerar precis en liten by med en jättefin kyrka och sådär, men nu går resan vidare. Jag har precis passerat Stryn på väg mot Lovattnet. Det är gemytligt men ganska smala vägar. Ja, efter att tunnlar ner mot Stryn så passerar jag faktiskt Stryn som hastigast. Det var några fina fjordar innan och sådär, men sen nu har jag hamnat i Lovattnet som är en bit bortan Stryn, och jag har slått upp tältet här och vädret är faktiskt rätt bra fast molnen är rätt mörka, så vi får se hur natten blir. Men en tanke är att stanna en dag till, för bakom här långt borta finns en glaciär. Vi får se om vi besöker den eller om det blir något annat, men en helt underbar plats. Ja, snart dags för sängen här. Regnet räcker ner, men det blir nog rofyllt och somna till dig. På en riktigt smal brant väg här. Jag ska kolla på en glaciär. Jag har tänkt att vi får se hur det blir med det, men nu får man fokusera lite mer på själva körningen. Men ja, jag har stannat vid en magisk plats. Jag har varit och kollat på en glaciär. Man kunde gå ända upp, men för mig räckte det att titta på den på håll. En fördel med Norge är att vädret växlar rätt kraftigt, så att man får i alla fall vackert väder en stund varje dag. I natt vräkte regnet ner så jag trodde tält skulle läcka in, men det höll. Nu bär det vidare mot nya äventyr. Ja, jag stannar till över en älv som forsar lite grann här bakom mig. Alldeles grönt, skimrande vatten och atmosfären är fantastisk. Egentligen går det att stanna vad som helst, för det är lika vackert överallt nästan. Men här stannar jag till och tog ett kort break innan jag fortsätter min resa. Ja, nu är jag mitt uppe på ett fjäll igen. 1000 meter stod det precis. Berg och sten och känslan av ett månlandskap. Jag har lämnat låglandet upp på ett fjäll nu igen, denna gången Strynefjället. Jag ska ta mig över till andra sidan och Gerangefjorden som det heter. Jag vet inte alls hur det ser ut bakom här, men det är stenigt och berget och det ser ut som att det kommer gå rätt mycket ner för om en stund här. Så att det gäller att ta det lugnt och fortsätta fokusera. Ja, jag har gått ner för ett bra tag och nästan nere vid Gerangefjorden som ligger bakom här. En fantastisk utsiktsplats jag har hittat här, men jag ska försöka ta mig ner där och hitta någon slags boende för natten, eller så kanske jag fortsätter över Trollstigen, jag får se. Men första målet är att få ett boende i natt här nere, men en vacker utsikt. stod Gerangers kyrka klar, men den brann ner den 2 juli 1841. Mannen som tände på var 52 år gammal och känd för att vara en riktig och gudomlig man.
1843 uppfördes en 8-kantig kyrka på samma plats. Utsikten över fjorden är helt magisk. Lämnat Gerangen bakom mig och för att komma därifrån var det serpentinvägar upp och så högt så att det nästan högst hittills på resan. Ja, det har gått ner för ett bra tag och jag är inne i Eidsdal och om jag har förstått rätt så blir det färja nu över en bit. Men vi får se. Ja, så var det dags för den första färjeturen under den Norgeresan. Dessvärre kan man inte gå upp på däck utan man kan bara sitta inne eller stå här i bilarna så man ser inte så mycket av havet. Men den ska ta 10 minuter så att jag hoppas det går bra. Välkomna ombord till oss i fjorden. För din egen säkerhet behöver jag lägga märke till mönstringsstationerna. I en nödsituation håller väl på manskapets anvisningar. Ja, jag har precis lämnat färjan här och en liten by innan jag ska upp här i Trollstigen för att nå Åndalsnäs lite senare idag. Det ska bli en intressant upplevelse. Jag är på väg ner här för Trollstigen. Man ser inte riktigt hur brant det är, men jag vågar väl inte titta heller kanske. Men det svänger rejält här efterhand och det är bara att fortsätta långt neråt. Ja, nu är jag halvvägs ner för Trollstigen här och jag stannade till vid ett vattenfall och tog några filmklipp här och bakom mig ser man det som är kvar och jag tror långt där framme kan man skymta Åndalsnäs, men vädret är perfekt och det är en fin utmaning. Ja, det är tidig morgon. Igår kväll efter Trollstigen så kom jag hit till Åndalsnäs camping. Jag har campat i natt. Natten har gått bra men nu på morgonen har det regnat 3-4 timmar så att jag överväger att riva tältet fast det är blött. Men för jag tror inte att det kommer bli varmare på en stund utan det är regn idag. Men en fantastisk miljö och ännu mer nu kanske när det har regnat. Det är en doft som är svår att beskriva och ja, silhuetten bakom säger väl sitt egna, eller talar väl sitt egna språk. Men nu är det dags att ta lite frukost. Ja, då har vi lämnat Åndalsnäs och är på väg inåt landet igen och regnet vräker ner och de har lovat skyfall och så är det så att idag blir det inte långt kört och inte så mycket filmat, men jag ska försöka hitta något i alla fall och trotsa vädret. Nu är jag framme i Dombås efter en 10 mils lång körning från Åndalsnäs i kraftigt ihållande regn. Sikten var sådär men det tog sin tid. Jag har handlat lite grann här nu och nu ska jag ge mig upp i Dovrefjäll här lite högre upp igen och försöka hitta ett boende där jag tänker stanna 1 eller 2 dagar i tanken. Vi får se hur det blir. Mil här på fjället och här är ett ställe jag ska kolla till. Vi får se vad det är för någonting eller om det finns något ledigt. Regnet vräker ner i alla fall. Här har vi stugan på fjället och i Dovre. Det är lite speciellt upplagt. Här kommer man in och sen kan man då gå till sovrummet som är här. Det finns
ett fint fönster där. Sen så kommer man vidare här så kan man gå in i köket där man har liksom det mesta som krävs. Elspis och kaffekokare och så utsikt med 2 fönster och sen ganska fin miljö med soffgrupp och tv, fina tavlor och kylskåp. Sen kan man fortsätta då så kommer vi in till toaletten, ett tredje rum och här har vi också en fin utsikt om man tittar. Och sen kan man då ha dusch, handfat, toalett. Ja, jag är på väg upp här för Dovrefjäll. Jag kom hit igår eftermiddag och regnade rejält och på kvällen var det rätt fint. Men idag när jag vaknade är det fantastiskt väder. Det är lite vind men skönt och lugnt och fridfullt. Målet idag det är att ta några naturbilder och det är därför jag är väg på den här resan egentligen. Så att jag har stannat en natt till så att jag har idag på mig att försöka gå runt där och utforska området. Men halvvägs upp här så märker man att konditionen är ju inte den bästa tyvärr, men det får ta sin tid. Ja, jag är ute här i en skogsdunge kan man säga på fjället och målet är väl att fota lite fåglar här. Man hör dem lite överallt och ser dem och väldigt vackra, inte alls de arterna som finns nere i Skåne där jag bor. Ja, klockan är 9 här och jag är på väg att lämna Dovrefjäll och tanken idag är att bege mig av hemåt igen. Vi får se hur långt jag kommer, men det har varit en fantastisk trip med vädret här igår och närmaste dagarna ser inte ljust ut så att det är av beslutet att återvända neråt södra Sverige igen.